あの、Kalt. Ja, jeg trodde det var kaldt tidligere, men nå. Ja. Hallo. Thank you.
ting før. Ha det. Ja, riktig. Arna. Det fusa. Fusa? Ja. No. Ikke fusa? No, ikke fusa. Yeah.
Okej, ha det. Thank you.
fin kväll. Ska du rätt i retur till Bergen och inte på eller? Ja, jag ska till Bergen. Ja, nu 21:30. Nej, jag ska köra nu. Jag har äter på avgång från. Oh ja, okej. Okay. Ja, för jag ska tillbaka till Bergen, ser du. Jag ska bara se att han kom så tryggt hit. Han... Ja, men jag tror kommer nästa buss snart. Okej. Men då ja. Tar jag nästa buss. Du kommer nu från Bergen för 2:18:34. Nej, jag ska köra nästa tur från Bergen. Så jag kör tom. Till Bergen. Ja, men jag kan ta nu en... Nej, det är inte någon som ska... Okej, ja, ha det.